11-17 i matte 3B och 3B stivux och 11, vad blir det? 11-12 för matte 3C. Okej, vad säger den? P av x är ett tredje grads polynom. Vilken grad för det polynom som bildas då px adderas med x upphöjt till 2? Så px, p av x, står där. Vi har a där. Är det graden är 3 redan, tredje grads polynom. Så även om vi adderar, adderar vi med x upphöjt till 2. Vi har fortfarande tredje graden, påverkar inte graden. Så det är fortfarande tredje grad. Däremot, i båda där, multipliceras med x upphöjt till 2. Så vi har p av x multiplicerar med x upphöjt till 2. Så ser ni att ni har 3 här. 3 är graden där nu. Och ni har 2 till, så blir det grad blir 5. Det nya blir det grad 5. Därför att när vi adderar, vi adderar bara konstanterna. Vi adderar inte exponenterna. Men när vi multiplicerar så vi måste addera exponenterna. Så graden blev 5. 3 plus 2. 3 från början. Och sen vi har 2 till. Så blev det